Jag har på sista tiden, man kan undra varför, mist mitt goda humör. Försummat allt det jag förr haft lust till. Och så illa är det bevänt med mig att denna präktiga formation, jorden, tycks mig som en steril klippa. Ja, vad tror ni? Denna förträffliga baldakin, detta grantraperade himlavalv med sina guldskimrande ljus. Alltihop är för mig bara en enda anhopning olycksbringande järnfuster. Vilket mästerverk är inte människan? Så upphöjt förnuftig, så outtömlig på möjligheter. Så sinnrikt uttänkt och välutrustad. En prydnad för världen, en förebild för djuren och allt jämt för mig. Ja. Vad är kvintessensen av aska? Hur ser jag på människan? Hur betraktar jag henne? Hon inger mig avsmak. Ja. Hon eller han gör detsamma.